God morgon. Jag skulle gärna vilja ta och hälsa er samtliga varmt välkomna hit till den här dagen som arrangeras av Region 8. Jag som står framme för dem som jag inte har träffat tidigare är Thomas Mertzell, till vardags kommunstyrelsens ordförande i Storumans kommun, en av medlemskommunerna, och under det här året ska också fungera som ordförande för Region 8. Region 8, det är ju då en sammanslutning för de 8 inlandskommunerna i Västerbottens län där vi hanterar ett antal gemensamma frågor som vi då försöker och i samförstånd driva, och gör det väl också med viss framgång. Det kanske vi kommer in på möjligen under dagen. Jag ska inte vara så rackarns långrande, utan istället börja lämna över till den som ska moderera dagen. Och då är det då så att Josefina Syssner från Linköpings universitet, du jobbar ju med frågor som i ganska stor utsträckning rör bland annat våra kommuner, och då passar det alldeles fantastiskt bra att det är du som får hålla i den här förmiddagen, och jag är säker på att du kommer göra det på ett alldeles fantastiskt sätt. Så välkommen, och vad man säger, the floor is yours. Tack så mycket. Tack så mycket, Thomas. Och tack så mycket för att jag får lov att vara här och moderera den här diskussionen. Jag ska säga, jag har lovat att prata jättelångsamt nu, för att vår första talare, Carl Wennberg, han är precis på väg in genom byggnaden. Så att jag får träna på att prata långsammare. Jag tänker att den här dagen kommer att bli jätteintressant. De frågor som vi ska prata om här idag, integration och inkluderingens betydelse i ett hållbart samhälle, är otroligt centrala frågor som är otroligt aktuella och som också kommer att vara väldigt, väldigt aktuella på lång sikt. Och jag tänker att vi allihopa har en dramatisk höst bakom oss. Den har varit dramatisk på många sätt. Jag tror att vi är många som har följt nyhetsrapporteringen, händelseförlopp i Afghanistan och Syrien till exempel, IS härjningar på olika ställen i Mellanöstern har berört väldigt många av oss, tror jag. Och jag tror också att väldigt många av oss har blivit väldigt, väldigt berörda av bilder på människor som flyr över Medelhavet efter att de säkra vägarna till Europa har täppts till. Människor som mister livet på flykt från oroshärdar till Europa och till Sverige. Så att min upplevelse är att det finns ett väldigt stort engagemang för de här frågorna i Sverige och i kommunerna i Sverige och bland befolkningen. Så att de här berättelserna som har varit väldigt dramatiska, som har handlat om människors flykt på väg till Sverige, har ju kompletterats med berättelser om människor som faktiskt ställer upp som volontärer och möter människor på tågstationer, som möter människor vid hamnar, som ställer upp, som förser människor med mat, med husrum, med filtar när situationen är som allra mest akut. Så att jag tycker att civilsamhället och människors förmåga att ta ansvar i en liksom krissituation, den har vi fått se många prov på många ställen i Sverige under den här hösten. Och den här berättelsen om de här bilderna av den här dramatiken, de här flykten och volontärerna har ju också kompletterats, tycker jag, av en bild och berättelser av svenska kommuner som verkligen, verkligen anstränger sig till det yttersta för att ha ett bra mottagande för de här personerna. Och jag tycker att den här bilden har handlat både om att man verkligen vill och att man verkligen anstränger sig, men att det också har varit svårt för kommunerna att ha ett bra mottagande under hösten. Och att det har varit svårt har inte bara att göra med att det har kommit många människor under en kort tid, utan att det också har funnits krav och regleringar på hur kommunerna ska göra detta som har gjort att det har varit svårt. Och jag tänker att den här höstens händelser som har varit dramatiska men som kommer påverka Sverige på lång sikt möter ju också, i alla fall för de kommuner som finns representerade här idag, en situation där det finns en långvarig befolkningsminskning, där kommunerna har behov utav nya medborgare, av inflyttare och framförallt utav kompetens. Långtidsutredningen presenterade sin rapport
innan jul. Och den pekar på ett enormt kompetensbehov i stora delar av Sverige. Så att jag tänker att när man gifter ihop de här två händelseförloppen så får vi en jätteintressant situation som jag tänker att vi kan prata om här idag. Vi har ett intressant program. Först kommer vi få lyssna på Carl Wennberg, professor på Handelshögskolan och Linköpings universitet som står för ett forskarperspektiv. Därefter kommer vi få lyssna på Birgitta Heijer, regiondirektör Arbetsförmedlingen Nord, som står för Arbetsförmedlingen och den statliga myndighetens perspektiv på den här frågan. Sen kommer vi få lyssna på Isak Bergström och Julia Löv från Unga på landsbygden som har ett civilsamhälles- och ett ungdomsperspektiv på frågan. Och till sist kommer vi få lyssna på Maria Broberg som är projektledare för Svenska för invandrare som jag tänker ha ett verksamhetsnära och kommunnära perspektiv. Och vi tänkte göra på så vis att vi tar en fikapaus efter Birgitta Heijers föreläsning eller presentation. Finns det möjlighet att sträcka på benen lite grann precis här utanför? Och vi tänker också att vi gör så att vi samlar frågorna till slutet. Är det så att man sitter och känner att jag förstår inte alls vad du pratar om, då kan man ju naturligtvis räcka upp handen och ställa en fråga som är utav mer sakfrågekaraktär. Men är det så att man vill kommentera eller reflektera så sparar vi det till den punkten som heter reflektionsrunda. Och den kommer vi ha ungefär 11:30.